Nooshi Dadgostar, ni var med att fälla Löfven helt enkelt och nu släpper ni fram honom igen. Var den här processen värt det för Sveriges del? Det här handlar ju om en process som har pågått i 2,5 år. Redan innan Stefan Löfven blev statsminister så var vi väldigt noga med att säga på Vänsterpartiets mandat kan man inte genomföra marknadshyror, alltså kraftigt höjda hyror för Sveriges 3 miljoner hyresgäster. Det är därför vi nu i åratal har vädjat till både Centerpartiet och regeringen att inte gå fram med förslaget. Regeringen valde att strunta i det och därför försatte man sig själv i den här situationen. Och väldigt strax efteråt, bara några timmar efteråt, så drog man ju tillbaks förslaget. Det hade man ju kunnat göra tidigare. Så jag beklagar ju att regeringen hanterade detta på ett så dåligt sätt. Man drog ändå tillbaks förslaget och ändå dagen efter gick ni vidare med misstroendet. Varför då? Ja, man drog ju tillbaks förslaget 2 dagar efter att misstroendevoteringen hade ägt rum. Så det var ju, det hade man ju behövt göra tidigare eftersom vi också har talat om detta i 2,5 år. Men det är klart, det är ett viktigt besked för 3 miljoner hyresgäster att det blir inga marknadshyror i Sverige. Hyrorna kommer inte att höjas väldigt kraftigt. Det jag skulle vilja se nu framöver, det är att vi satsar på välfärden, ser till att människor kommer i jobb och att vi kan bygga bort bostadsbristen. Det kommer ju vara de viktiga problemen att lösa framåt. Vad tänker du om Amineh Kakabaves del av hela den här processen? Hon säger till exempel citat att Vänsterpartiet borde vara jävligt glada över det hon har åstadkommit. Att hon har gjort mer än vad hela Vänsterpartiet har gjort. Vad tänker du? Jag kan inte bedöma det utan det är en fråga som behöver ställas till henne. Hon är inte medlem i vårt parti så hon är fri att säga vad hon vill. Hur känns det idag när det här har gått som du ville? Nej men jag är glad att marknadshyrorna förstås är borta. Det har vi ju pratat om mycket länge. Jag är bekymrad över att Centerpartiet har belagt statsministern med ett talförbud som gör att hans resa kommer nu kraftigt att försvåras.